Är det vad Mia? Tja. Gunilla, vill du ha kaffe? Ja, men det vore väl gott. Ja, men du, de ligger i min dator. Nej, det, du behöver ingen password för att komma in i den här filen. Mm. Nej, men det är ingen fara. Det är bara ringa om det är något. Ja. Tja. Fan, du låter ju som en Stockholmsjävel. Ja, jag råkar ju bo där. Det kanske har något med saken att göra. Men du råkar vara född här. Och det gör det väl lite märkligt att du helt plötsligt börjar prata någon sorts marsianska. Ja, du kan ju själv försöka bli tagen på allvar. Nu ska hålla en presentation för 50 personer och du pratar en dialekt som gör att folk tror att de ska få leka fångarna på fortet. Så måste du bara prata marsianska istället då. Ja, men det blir mycket bättre det då. Ja, tror de att de ska få åka på rymdfärd? Har du sett några kändisar i Tjockholm på sistone då? Ja, jag såg under Svan på NK. Han stod och provade mössor. Åh, fy fan. Jag bara skojar med er.